Satt möte. Vad kan komma ut av det mötet? Vad betyder det? Ja, Frågan är om det betyder så mycket. men Det är tre saker som de måste uh, ta upp. Här. Dels så kommer här. De helt säkert att mana omvärlden till att nu måste vi lugna oss. vi och undvika ett storskaligt krig. och så vidare. Mm. Uh, sen måste de ta ställning till det som har nu kommit upp i Irak. Att parlamentet har föreslagit att man ska då, uh, tvinga ut USA och andra internationella trupper ur Irak. Uh, hur gör man då? Hur då? hanterar man framförallt hotet som fortfarande finns från IS? Islamiska staten. För att Om de internationella trupperna försvinner så finns det ju ett enormt möjlighet för dem att, att komma tillbaka. Och såklart, nu att Iran tar ett steg tillbaka från kärnenergiavtalet. Hur ska Europa ställa sig till detta och vad ska de ha för relation till Iran? Mm, för det, ska man säga också. De, det är ju USA som har lämnat, men Iran har ju stannat kvar faktiskt. Liksom Europa och en del andra länder, länder också i världen. Så att ja. Men nu så kliver även Iran tillbaka helt. Precis, direkt. och de har ju successivt lämnat lite innan också ja. redan i somras i juli. Men nu igår så gick de där ut och så att nu lämnar vi det helt. Men de öppnar fortfarande dörren för att FNs granskningsorgan och så vidare de kan fortfarande ha insyn. Så de vill ju på något vis fortfarande ha en dörr öppen. Med och inte minst Europa, mm. men de sätter ner i allt här. Att mm. nu måste ni visa vilken ni står på. Mm. Och I Iran såg vi i helgen tiotusentals människor följa begravningsceremonin. Hur har mordet på Soleimani hur har det tagits emot? I regionen har det här varit, det gick som en chockvåg över, över regionen. Uh, Solman är en jätteperson sen många, många år. Så han var inblandad redan i kriget i Afghanistan under sovjetinvasionen. Och fram till, dess har, och fram till nu har han då ju byggt enorma miliser mm. uh, runt om i regionen. Och med det är också sagt 50-50 av /50 de som hatar honom och de som har sett honom som en hjälte och älskar honom. Uh, och det vi ser nu är ju de som ser honom som en hjälte. Och det faktum att Iran har fått kvarlevorna av kroppen så har de också kunnat göra en unika positionen genom hela landet mm. där man bär kistan. vilket ju skapar en jättestöd och såklart ilska mot USA. Mm. Men Therese, du som äh, har verkat i den här regionen länge i så alltså, Du säger att vi kommer märka när Irans svar kommer. Men vill något av de här länderna och även andra länder ha, verkligen ha en väpnad konflikt, ett krig? Nej, jag tror faktiskt ingen av dem vill ha Nej. ett militärt krig. Men man kan ju hämnas på andra sätt. Mm. Alltså det finns ju till exempel att slå mot ekonomin. Det är ju mm. det som USA säkert besvarar allra mest. Och det finns ju alla möjligheter från att man slår till mot oljefälten i Saudiarabien. Saudiarabien har gått ut och sagt ta det lugnt. Vi är inte på någon sida här. Och liksom förstår ju att de, de har en stor hotbild med sig just nu. Cyberattacker. Mm. tänka att sluta USAs bankväsende eller något liknande. Så det finns ju saker de kan göra som inte är just försvarsstrategiska. Mm. Så krig håller du för osannolikt att det skulle leda till? Eller? Tyvärr inbördeskrig möjligen i, ja. i regionen, men ja. inte det här frontalkriget Nej. mellan USA och Iran. Mm. Fortsättning följer i detta. Tack så mycket Teres.